Alô, alô? Tjenare! Läget? Är det bra med er? Just. Nu sitter vi här igen. Ja, oh, samma ställe. Vad ska vi göra idag? Ja, vi ska väl köra en del challenge. Jajamän. En what's in my mouth. Jajamän. Nu ska jag stoppa lite hjärtligt i kraft. Och så blir det väl straff som vanligt. Ja. Oh. Sluta annan. Så vi kör väl på. Så vi kör. Vem ska börja? Ja. Känns det här på som den? Ja. Sten, sax, påse. Ja, då väljer jag. Och då ska jag... Jag vill börja faktiskt. Ja, det är smart. Så vi kör igång. Yes. Plocka fram lite goda grejer, va? Och som man ska testa. Inte ett skit det kan jag. Och jag ser verkligen här nere heller. Jag fick höra det här ord. Känner nog igen mesta. Så där har vi en sådan. Och vi har en... Det är en jävla prank där. Sådan. Och... Så var det ju inte. Måste vara lite effektfullt. Så där har ni nog aldrig ätit, säger vi. Den där. Och... Yes. Varför var det så här i ljudet? Ja. Jag känner att jag ligger in på det längre. Nej. Jag kör det. Så gött ut. Vi kör mig in. Ja, men ska vi köra eller? Ska vi bara fortsätta? Ja. Vi bara kör på samma. Ja, men då kör vi. Klar. Här kommer den. Flygplanen. Haha. Är du klar? Ja. Är jag nära munnen eller? Ja, nu är jag första då. Vad fan är det här? Det kommer bita i, fan vad äckligt. Eftersmaka känner jag igen. Vad fan är det? Ja, jag vet. Det är marmelad. Marmelad för marmelad. Bob. Ja, jo. Men vad är det för? Det är apelsin. Apelsin. Ja. Är det rätt? Ja, det kan hända. Ja, vi ser igen det rätt i slutet. Nästa grej. Jag ser ju... Är du klar eller? Ja, här kommer andra. Upp med Hanna. Är det så eller? Ja, det blir bra. Ja, bra. Jag håller nog till rätt håll och så. Du har tagit två lätta nu. För det här är... Hamburgdressing bra. Men det kan jag, det är bara en klassiker. Alltså, det kan inte vara fel. Är det ditt svar, hamburgdressing? Ja. Okej. Okay. Vänta! Ja. Yes. Jag måste dricka också en annan sätt. Vart fan, mitt här. Glas? Fram, Hanna. Ja, här va? Kommer en liten småbit. Du får säga om du vill ha... Mer så. Åh, fan. Otäckt. Ja. Farligt rent ut sagt. Du, det här var inte gött att bara äta sådär. Har du någon idé? Det här, när man käkar så här och inte ser och inte får lukta, då kommer smaken så här långt efteråt. Jo visst. Det är från sånt eller sånt. Jag låser in bredbar leverpastej. Okej. Okay. Ja. För 25 000 bredbar leverpastej. Ja. Yes. Jag fick göra ett litet byte. Det är sånt som händer ibland. Så nu kör vi nummer 4. Är du klar? Ja. Du kan inte allt för att jag ska ta fram handen. Här kommer! Här kommer! Titanic-båten. Var inte så. Ja, det här var tungt. Det här är mycket båt. Oh. Oh.
fan är det? Ja, säg det. Jag är knappt så jag själv vet. Det jag tror det här, jag är ganska säker, inte på den här, men jag har varit ganska säker på de andra. Men den här är svår, men jag skulle tippa på, för det här är eftersmaken, då påminner mig om tacos. Och det är någonting jag har i tacos. Så det kan vara, vad fan hette sånt där, salsa, så hette det så, eller tacosås. Ni fattar vad jag menar. Ja, jag godtager svaret. Ja. Vi kör på det första då, salsa. Ja. Jag måste dölja ljudet, det kan ge ledtrådar. Kanske, okej. Oj. Det låter inte bra. Paus i några sekunder. Grej nummer 5. Här. Varsågod, smaklig måltid. Är det blött? Ja, lite bra. Inte det? Super. Och fy fan. Jag bara rysningar. Hudigt. Styr i kärken. Det här vet jag faktiskt inte. För det här kommer inte ens ihåg. Jag kanske har det i mitt kylskåp. Jag har ingen aning. Jag tror det är. Jag vet inte vad fan det är, men jag tror det typ smakar vitlök. Jag är inte säker. Det kan lika gärna vara någon dressing också. Men jag skulle väl tippa på vitlökssås om jag måste chansa på någonting, annars vet jag inte. Okej. Vi låser in vitlökssås. Yes. Är du klar? Ja, the big five. Åh, helvete vad ljus. Känns ju ganska bra va, med dina svår tycker jag. Har bilar varit med? Ja. Ska jag hyra det? Nej. Stod mellan den och Coop igen, men jag körde på den där för den var lätt att sprita ut. Men det var ju ingen... Hur många hade jag då? En. Salsa var med vitlökssås. Och då var vitlökssås. En, två, marmeladen. Tre. Och bredboll i pastel. Vad fan ser jag på den här? Hamburgdressing va? Hamburgdressing bra. Men det kan jag, det är bara en klassiker alltså. Det kan inte vara fel. Är det ditt svar, hamburgdressing? Ja. Och det vore ju inte då. Men vad bra gjort ändå tycker jag. Fyra av fem. Ja, men då kör vi att det är min tur då. Ja, hur ska jag stå på här? Dig. Så vi sätter på det i ögonbilden och så kör vi nästa. Alltså jag på dig. Ja. Så, nu har jag hämtat. Jag har tagit den. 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 Och den. Så tycker jag väl vi kör. Rumeiwa! Ja. Så, höll den så. Så, kör vi första. Jag kommer inte träffa min. Jag vet inte ens vad jag har. Så ja, rätt in. Nu syns det bin allt i munnen. Jo, men jag börjar lite lätt. Vi får en chans på det. Känns det som något syltliknande direkt skulle jag säga. Visst är det svårt när man har ögonbindel, för det är ju, man känner ju all smaken, men man kan aldrig tänka sig vad man äter. Nej. Jag kan säga att det är ganska mycket typ i så fall. Ja, jag vill säga att det känns väldigt syltliknande, sen om det är något liknande, det vet jag inte, men... Ja. Jag vet inte vilken sylt det är för den delen heller, men den smakar typ jordgubbsliknande. Mm. Men jag gissar på någon sylt. Jordgubbssylt-ish. Är det ditt låtsvar? Ja. Jordgubbssylt. Ja. Då köper det. Du kan lägga skeden där. Där då.
kör vi nästa. Så. Är det mot mig? Nej, jag får vända på den. Ja, så är. Okej. Släpp in då. Allt på skeden ska bort. Det kan du tycka är äckligt. Någon sorts mjukost. Jag är inte helt hundra på vad du har i kylskåpet, men jag tycker jag känner igen smaken. Så jag säger... Nu äter jag inte upp allt om den. Jag chansar på... Det är frågan ändå, är det skinkost eller baconost? Ja, kör. Tycker det känns lite smått salt. Så. Ja, vi säger baconost. Ja, det är ditt slutgiltiga svar. Oh. Baconost. Jajamän. Så. Jo, det. Kaviar. Nej, vad fan säger jag? Nej, inte alls det. Där kom smaken. Det är någon där söt senap. Det var inte helt dumt faktiskt. Ja, men någon söt stark senap. Ja, yes. Senap i alla fall. Yes. Kom igen. Kom igen nu då. Ja, jag känner ju lite redan nu alltså. Där kom kaviar. Ja, får du se. Kaviar. Är du säker? Ja. Blandade smaker i munnen nu. En smakorkester. Ja, det är fan. Kan vi ta den, men du ser ju inget. Jaha, där sitter han nu då. Jo. Det vet jag inte ens om jag har ätit. Tycker det känns som en mjukost liknande igen. Men det tycker jag inte om i alla fall. Jag är inte bra på typ käka skaldjur och sånt där och mat från vatten, men jag vet inte, jag vet faktiskt inte, så jag säger räkost, för jag har inte helt undrat på hur det smakar kanske. Ja, räkost kör vi på. Yes. Men då kan du ta av den där. Och jag vill snälla säga att jag har ätit den. Den här kantare ost hade du fel på. Du sa var det den som var skinkost tror du, som baconosten. Baconosten. Så här vad heter det? Mimos. Äppelmos. Och du sa jordgubbssylt. Kaviar hade du rätt på. Johnny senap hade du rätt på. Den här hade du fel på. Det var när vi slutade. Ädelost, päron. Så, då hade du ett rätt. Va? Två. Det betyder att jag vann. Oj, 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 oj. Aj, aj, aj. Det är du som får ta straffet. Så, vi tackar oss för oss här, så får ni njuta av Johans straff. Oh ja, 100%. Så, ses vi i nästa video. Yes. Hej! Tjenare folk ut! Aj. Nu har vi kommit till straffet. Jag ska nämligen skjuta Johan i ryggen. Eller vart det blir. Oh.
tre gånger. Han hade fel tre gånger. Så kan skjuta åt tre, alla hår. Tre träffar då, alltså inte tre skott nödvändigtvis. Yes. Aj aj aj. Det bultar och det bankar. Aj aj aj. Sen du lämnade mig. Kolla alltså. Jag vet inte fan om det syns alltså i kararna som är jävlar. Fan den där då. Helvete. Ja ja, det var detta straff. Yes. Kommentera nu vi ser något mer. Johan. Den här like, glöm inte att prenumerera. Följ oss på YouTube. Kom igen nu så ses vi i nästa video. Man. Hej. Ha gjort. Hej.